Hello, min lilla baby Silas. Hej Silas! Silas! Det där är faktiskt en kassans ingen lekplats. Mördarmatte! Mördarmatte! Och Matte ska till. Silas! Hej gubben! Hej! Här är dina bollar. Har du glömt att du har flyttat ifrån mamma? Va? Du glömt det? Saknar inte mamma nu? Nej, jag saknar inte mamma. Saknar inte mamma. Jag är ju Matte. Jo. Ta din boll. Ta din boll. Jo.